Jag heter Cecilia Ödman och jag står här i ett snart alldeles nyrenoverat universitetsmuseum. Besökarna som har varit här tidigare kommer känna igen sig i en hel del av föremål som ställs ut, men det finns också många spännande nyheter. Det är inte mindre än 5 nya permanenta utställningar som har tagit plats i Nya Gustavianum tillsammans med en tillfällig utställning. Målningen bredvid mig, som ingår i Uppsala universitets konstsamling, Slaktarboden, räknas som en av världens första stilleben. Jag heter Emma och jag är praktikant och blivande studentamanuens här på Gustavianum. Och det här är originalföremål från antikens Egypten som är ungefär 4000 år gamla. Och man återfann dem i gravar hos kungligheter och överstepräster. De föreställde ofta scener och figurer som båtar, slakt, spannmålsmagasin, bryggerier. Och deras syfte var att hedra den döda och ge en evig tillgång till bröd, kött och dryck. De var ofta skapade i trä och de olika figurerna har piggar i botten som gör att de går att placera i basen och lätt ta isär. Och den röda hudfärgen signalerar att figurerna är män, med den vita att det är kvinnor, någonting som var väldigt vanligt under olika antika kulturer. Och de föreställer väldigt vardagliga scener, vilket ger oss en inblick i hur liv och produktion såg ut längs Nilen. Men båtarna bär ofta på lite djupare symbolik. De kan även symbolisera färden som den döda kroppen tog till efterlivet. Mitt namn är Alva. Jag är före detta praktikant och blivande studentamanuens här på Gustavianum. Och jag ska prata lite om det här cypriotiska örhänget. Det är ett guldörhänge i form av ett tjurhuvud ifrån den sena bronsåldern i Cypern, nära staden Sinda. Vi vet inte så mycket om bäraren av örhänget, men det här var en väldigt exklusiv produkt att äga. Och att tjuren var en väldigt viktig religiös symbol runt hela Medelhavet. Tjurens råa naturstyrka representerade fertilitet och kraft. Det sägs också att gudar kunde inta formen av tjurar. Så om man hade en amulett av en tjur, till exempel ett örhänge, så hade man alltid med sig en liten bit av gudomlig styrka och skydd. Då har vi flyttat in i en ny utställning som handlar om vikingarnas gryningstid. Och fynden som visas i montrarna här kommer från båtgravfältet Valsgärde som ligger alldeles norr om Uppsala. Många av de här föremålen har varit ute på en succéartad turné i USA men är nu hemkomna för att permanentas i den här nya utställningen på Gustavianum. Och jag står här omgiven av 2 fantastiska hjälmar som tillverkades ungefär 600 efter Kristus. Hjälmen som ni ser på min högra sida är tillverkad både av järn, brons och textil. Och bredvid ligger så kallade benskydd som användes i strid. På vänster sida finns en otroligt vacker hjälm som helt och hållet är tillverkad i brons. Att allt inte var bättre förr är de här så kallade depositionsverktygen ett exempel på. De användes nämligen vid den historiska nollningen på 1600-talet. Då de nyanlända studenterna fick ikläda sig rollen som ganska ohyvlade och okunniga unga män. Genom att sätta på sig svinbetar och åsneöron och bli behandlade inför publik med hjälp av de här träverktygen. Det kunde gå ganska vilt till och därför bestämde rektor vid universitetet att denna akt skulle förbjudas redan 1691.
Jag heter Mikael Ahlund och jag är museichef för Gustavianum, alltså Uppsala universitetsmuseum. Och nu står vi i en av de salar där universitetets konstsamling visas. Och här i den södra salen så är det den äldre delen av konstsamlingen. Och det som jag har bredvid mig är någonting som jag tycker är ett av de mest spännande målningar vi har i den här samlingen. Det är ett av konsthistoriens första landskap, om man vill hårdra det lite grann. Åtminstone så är det en målning som kommer från de första generationerna landskapsmålningar. För den här är ett så kallat världslandskap från början av 1500-talet. Och det är då som landskapet blir en egen genre i konsthistorien. Och det här händer i Flandern, den här antagligen gjord i Antwerpen eller i trakten av Antwerpen 1520-30-talet eller någonting sånt där. Och det är ett typiskt landskap från den här tiden. Det är ett världslandskap, alltså man har fått den termen som beskriver det här väldigt omfattande utblicken. Man ser skogar och berg och städer och borgar och till och med havsutsikten där borta. Så det är en väldigt övergripande stor utsikt som man blickar ut igenom. Det är fortfarande religiösa motiv i målningen. Man ser Jesu dop i Jordanfloden här nere. Men de religiösa scenerna har liksom blivit staffagefigurer här till själva landskapet som egentligen nu är huvudsaken.